Dag 12. 5 ord per dag. Ordningstal. 1 till 31. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. När är du född? Jag. Födelsedag. Det är. Månader. Första. Andra. Tredje. Fjärde. Femte. Sjätte. Sjunde. Åttonde. Nionde. Tionde. Elfte. Tolfte. Trettonde. Fjortonde. Femtonde. Sextonde. Sjuttonde. Artonde. Nittonde. Tjugonde. Tjugoförsta. Tjugoandra. Tjugotredje. Tjugofjärde. Tjugofemte. Tjugosjätte. Tjugosjunde. Tjugoåttonde. Tjugonionde. Trettionde. Trettioförsta. När är din födelsedag? Den 14 april. Min är den 1 maj. När är din födelsedag? Den 14 april. Min är den 1 maj. När är du född? Den 26 september 1956. När är du född? Den 26 september 1956. Jag är född den 15 februari. Anna är född den 29 juli. Jag är född den 15 februari. Anna är född den 29 juli. Är du född den 13 december? Ja, det är min födelsedag. Är du född den 13 december? Ja, det är min födelsedag. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.